Get ready. 3, 2, 1. Åh, herregud. Hej och välkommen till Cirkus Hatch. Det är alltid ett äventyr när man ska ut och klättra där man aldrig varit förut. För man vet inte om det finns och man vet inte var det är. Så man får leta lite ute i skogen. Ska ni bara börja gå in i en skog? Här någonstans ska det finnas ett klätterställe. Jag ser bara en massa granar. Då drar vi! Nu, du måste övergå din rädsla. Vad är mördarsnigen? Den syns ju knappt där. Nej men gud! Var du rädd för den där? Har du menat att vi har gått ut i skogen för att klättra på en sten? Skulle gå till ett berg eller något? Det är en sten. Men varför åker vi inte till en park? Jag trodde det var ett berg. Här har vi sten. We are the one. Climbers. From the mountains. Det är en sån ungdomsdisco där uppe. Köttsår. När hände det då? Jag är på väg för att ta en Instagram-bild. Tjena Erik! Hallå! Okej, nu kommer solen här. Erik är på position. Ja, nu har vi den. Åh jävlar, vilken bajs. Satan, vilken bajs. Den är ju snygg, den är ju snygg. På riktigt. Dra vi mot Köpenhamn! Nej, men hur ska det här sitta? Sista avfarten i Sverige. Nu är det dags för att ta Instagram-bild. Vi är inte Instagram. Jo! Var är vi? Hallå, det är vårt yrke. Det är väl inget yrke? Det är väl visst ett yrke. Vilket yrke? Och fota bron. Uppmärksamma på att vi nu tar oss över Öresundsbron. We have arrived to Denmark! Inte i mitt stjärthål! Lägg av och peta mig i stjärten! Tja, är det du som bär väskor eller? Ja, är det. Vi är på hotellet. Det här var ju rätt bra. Där sover Oskar. Det är din tur. Elis, den där, lyssna. Den här sängen är nämligen inte ens två dubbel. Oskar ligger still och jag ligger förhållande still. Du kan ju inte ens vara still när du inte är still. Oj, det är ju typ en kilometer hit bort. Darn it, är det grejen? Nej, nu. Men kolla. Ja, men det här var väl fint? Ja, det är fint. Fin. Vi ska gå ner och träna snart. Inte nu! Elis. För i helvete, Oskar. Det kommer aldrig komma upp. No one fucking cares. Jo, vi är fan 150 subscribers som vi måste visa respekt för. Du väntar 5 minuter, det går snabbare, du väntar 5 minuter! Det går ju snabbare om jag... Nej, det gör jag inte! Om jag klär av dig och klär på dig. Nej! Jo! Men nej! Men nu tappar jag bort vad jag har! Vad gör du? Det var fan! Var ligger träningscenter? Var ligger det? Ja, där bor ju du inte. Vad får jag göra? Jag chansade så! Ja. Jag skrev 500! Jag skrev ju något slarvigt. Man behövde alltså skriva in sig själv. Inte för de kanske vill ha statistiken eller något. Klar, förstår du inte vad skiljer där? Nej, vi försökte låsa på en... Ah, okay. Okay. Nu kommer det. Tack snälla. Okej, okay. Visa benmusklerna pappa nu. Ja. Den där gör på ett annat sätt. De stänger 20 minuter. Så vi måste utnyttja det här. Vi kör allt på en gång. Ja, vi tar ju de här, de enda som vi förstår. Det är två saker man hänger vid. Ska äta. Nu ska vi äta. Undrar hur det kommer bli. Vad är det här? Gå till kebabben runt hörnet. Ja, precis. Nu är det viktigt att, som Lasse och jag sa, den som inte sköter sig får klara sig själv. Vi två tänker veta om de kör ut er eller begår någon form av våldshandling mot er. Vi kommer inte känna er. Okej, en annan sak. Det är ketchup. Åh, att de fortfarande håller ketchup. Men då har ju världen gått under, grabbar. Ni kommer dö. Men kolla vad jag har fick. Det här funkar alltid. Kolla på fritten. Nej men gud. De är såklart ketchup på undersidan. Nej men. Vi går och handlar lite mer mat. Det var alldeles så kallt ute så vi går tillbaka och tar en dessert.
Det var alldeles för kallt ute. Alltså, sätt på en tröja. Alltså, man inte var så här. Vi tänkte dessert. Nej, nej, nej. Men pappa, vänta, vänta. Men hungen känner ingen temperatur. Nej, det är därför vi tar glass då. Men det går vi bara gå upp och sätta på sin tröja. Men det här går mycket snabbare. Pappa, jag tar en chokladfondant. Mm. Tack. Oj, oj, oj. Tack så mycket, snälla. Du och ni som kollar får inte missa det som händer imorgon. För det kommer hända grejer. Ja, precis.